Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrem igen. Vi ska gå igenom avsnittet mer om Y är lika med KX plus M av Holmström. Kapitel 2 då, matte 2 kurserna. Okay. Jo, och sen hjälper jag gärna att förklara uppgifterna här. Okay. Vi börjar med den här då. Det handlar om vilken eller vilka av följande funktioner kan visa proportionalitet. En proportionellt linje där funktion är hela tiden ser ut så här. Y är lika med kx. Okay. M är 0. Så om ni har bara kx, då är det proportionellt. Så nu ska vi titta på A, det är inte det. Men B däremot och C. Här, D kan bli... Några kan bli förvirrade med den. Men det här är y är lika med m betyder det. Så du har inget k istället. Eller k är 0. Så om vi skriver här nu då så har vi b och c. Som kan visa proportionalitet.